Hallå och välkomna till den 5 januari. Vi som svamlar här, lunchklubben, Östern och jag. Jag ska bara göra en litet påpekande. Mycket riktigt så döpte jag en video igår när jag satt med en modell av jordgloben till mig och min jordglob. Och det är ju naturligtvis fel svenska. Men å andra sidan så är det så att Sveriges största nyhetssajt, som de kallar sig själva, Svenska Dagbladet. De skriver sajt med S-A-J-T. Och SVT är vad man kallar att för snabela. Och man kallar det för mail med M-E-J-L. Så jag tar mig faktiskt friheten att säga fel. Det heter egentligen jag och min jordglob. Det fattar väl jag också. Men avsiktligen döpte jag programmet till mig och min jordglob. För att passa in i mainstream medias oerhört dåliga svenska. Annars så blir man ju inte förstådd. Språket i Sverige har urartat totalt. Eftersom man inte fattar att det heter M-A-I-L när det gäller mail. Eller så säger man e-post. Så jag ville bara klargöra det för tittarna. Tack. Okej. Men nu ska vi prata om klimathotet. Du vet, Öystein, jag är skiträdd nu. Det kom ju... Snösmockan drabbade oss här i Sörmland igår. Det kom hela 10 centimeter snö. Och det var ju helt fruktansvärda förhållanden. Jag körde in till 20 kilometer på E4. Ja, det var så här mycket snö. Det var jättejobbigt. Ja. Det blir jobbigt. Och du har väl inga däck alls? Du körde på fälgarna också antagligen. Ja, jättehalt. Ja, och SJ ställer in tåg då, va? Och i förebyggande syfte slipper de köra, va? Och folk blir som vanligt upprättade på SJ, som de alltid blir av olika skäl. Med all rätt. Vi kan ju ta då lite citat här från Frihetsnytt då. Jag börjar med det. Även om det är att förbygga händelserna lite grann. Det finns ju en forskare då som har lagt fram lite fakta. Han heter Björn Lomborg, en dansk. Sen 1920 har han tittat på dödsfall på grund av extremväder då. Alltså det de kallar klimatrelaterade orsaker. Ja, 1920 så dog det 500 000. Nej, 500 000. Ja, det blir det. Över hela världen 1920. Och idag så ligger siffran på 20 000 per år. Så det är då statistik från en forskare, Björn Lomborg. Och då läser man i rubrikerna Aftonbladet, varningen, mänskligheten på väg mot klimatkatastrof, rubrik. BBC, COP27, prioritize climate or face catastrophe, säger Gutierrez, chef för FN. CNN, alltså Central News, någonting vad de kallas för, som de går i konkurs snart. The planet is on a catastrophic global warming path. Och SVT, världens uttorkade floder vittnar om en pågående klimatkatastrof. Ja, på tal om uttorkade floder så i natt så fick ju då räddningstjänsten rycka ut på lilla Bornholm här. Det var översvämning i ett dike som, där vattnet gick över en av våra huvudvägar här. Man pumpar vatten där för att det är för mycket vatten hela natten då, då. Men jag har också en artikel relaterad då från Fria Tider då. Ja. Om det här du säger, va, den här exemplet som du tog då med Björn Lomborg, de var nog plockade från samma källa, kan jag tänka mig, även den artikeln du såg. Men att, för att sätta procent på statistiken, så under 2022 står det här, så löpte en genomsnittlig människa 99,4% mindre risk att dö i en klimatrelaterad katastrof än 100 år tidigare. Och det handlar om både översvämningar, torka, stormar, skogsbränder och alla andra extrema grejer som de vill ha till extrema, fast det inte är extremt, ett jäkla dugg. Och dessutom pratar de om de många människor då som skulle dö av
utav värmeslag och så vidare. Värmen var ju man för några år sedan. Va? Men ta exempel i England, det är fler som fryser ihjäl där än vad det är folk som dör. För att de värmen, alltså, de fryser ihjäl helt enkelt. Man har inte råd med räkningen. Också, man har ju rören utanpå husen, de fryser ju, vet du, för då får de ingen värme. Så det är allvarligare hot där. Men så ser det ut, va? Men det här det rapporterar man inte om, som jag nämnde tidigare, i mainstream media. De ljuger om allt. Jag har en knapp som står, de ljuger om allt. Det stämmer, de ljuger om allt. De döljer sanningen, det är lögn också. Och sen plockar de fram då de här skräckrubrikerna för att sälja lösnummer. Va? Och ändå får de pressstöd och skit. Va? Så att, ja, nej, det är sanslöst. Men jag tänker så här, hur gör de på redaktionen då när de sitter där? Ja, SMHI nu går ju ut och säger att det kommer ju ett snöfall in över Sverige här imorgon. Och det är ju korrekt. Då säger de, hur ska vi rubricera det här då? Ja, i mainstream media då var det snösmockan. Ja, jag vet så. Ja, men vi hittar på någonting. Ja, chockvärmen kommer nu i april. Chockvärmen. Ja, precis, va. Äntligen kan vi glädja. Man kan också, man skulle kunna rubriksätta det med äntligen så ser vi första glimten av lite vårvärme. Utan där, då är det chockvärme istället, va? Alldeles för tidigt. Och fåglarna, de flyger och tillbaka till sommaren, då Kanarierna. Det är och dant och midsommarafton regnar bort och så vidare. Nu kommer medelhavsvärmen. Ja. Som ett brev på posten. Ja, det ser väl larvigt inte klokt alltså. Ja, nej, det finns ett ord för det. Alla vet, alla vet ju att klimatet, det kan ju inte vi styra över, det förändras. Och sen är det ju skillnad på klimat och väder. Man gör inte den distinktionen, utan nej. Det finns ju jättemånga exempel på nyhetsmedia då som säger rekordhetta uppmätt i Australien. Mm. 49,3 grader, har aldrig varit så varmt någonsin i uppmätt historia. Ja, en dag, ja. Ja, precis. Så hade man snöstorm första gången i Saudiarabien också på väldigt, väldigt länge, som jag la ut här igår, eller om det var förrgår. Och det är bara ett exempel, va? Men det får du inte heller se i mainstream media. Så jag har inte sett det någonstans, utan det, och jag vet inte, men de går verkligen i ledband. Ja. Globalisternas ledband mainstream media, va? För att alltså, de älskar att hitta såna här skrämselrubriker där det inte finns någon anledning att ha det. Varför levererar de sånt jävla skit? Jo, men det är därför att covid-hysterin har ju motbevisat. Ja, man måste ha något annat att skrämma folk med. Jag menar, jag satt i bilen igår då på E4 i Sörmland och körde och tryckte igång P4, alltså SVT:s kanal, och då pågår Titti Schultz, har något som heter P4 Extra, och då skulle hon lämna över ordet då till kommentatorerna, för under just den 14:30 så startade Frida Karlsson bland annat sitt skidlopp i norra Tyrolen i Oberstdorf, Sydtyskland. Och då säger hon så här till Torgny Mogren, den gamla skidåkaren som var en av, så att säga, kommentatorerna, och sen, ja, vad säger ni? I Oberstdorf är det samma temperatur när de ska åka skidor som på Mallorca idag. Okej, Mallorca hade lite låg temperatur, de hade 16,5 grader Celsius. Och det är likadant i Oberstdorf, hur går det att åka skidor där? Då säger Torgny Mogren, det är lite skillnad på en ö i Medelhavet och norra Alperna. Ja. Det är 7 grader i luften i Oberstdorf och det är -5 i snön. I snön, ja, precis. Ja. Alltså, det var så kul, för då blev den här jävla papegojan Titti Schultz tyst. Jaha. Hon försökte framhäva att det är klimathot. Va? Hon är fått order, hon är anställd av SVT. Eller, de ljuger om allt allihopa. Så ja, det är köpta idioter, hela bunten. Jag blir så irriterad på det här. Självklart så, vi kanske står inför en istid de närmaste 100 åren eller en värmeperiod de närmaste 100 åren. Ja.
Men det beror inte på oss. Det beror inte på människor. Nej, men sen är det ingenting alls. Koldioxid. Och i Danmark skulle man ha klimatval. De försökte få det, jag nämnt tidigare. Valet här som var nyligen, va? Vi skulle vilja liksom att det var någon som sa det på raden här, att det blir ett klimatval. Alltså man ska inte välja klimat man vill ha. Alltså det är ju fantastiskt intelligent, va? Jag tror danskarna var lite klokare i alla fall än så. Eller alla är inte likadana, men att man vågar säga det i radio på en radiokanal som är typ dansk mainstream media, det är ofattbart. Det är ju så pinsamt så att man vet inte vad man ska säga. Vi har ju även då Erika Bjärström, hon är på SVT TV, som kör det här, alltså koldioxid, global uppvärmning, det är regnskogarna skövlas. Det beror ju också, det beror kanske lite grann på vilken regering man har i Brasilien till exempel. Kanske inte beror på något annat, jag vet inte. Ja, precis. Och öknarna blomstrar. Det blir inte mer öken, det börjar växa där istället. Det är otroligt. Ja. Ja, men okej, okay. Det var lite om klimatet idag i alla fall. Då, så. Ja, det blev ju lite grann om det. Och, jag menar, alla de här grejerna handlar ju om den gamla tesen. Problems, reaction, solution. Ja, så är det. Vi jobbar vidare på det. Ja, och det lustiga är ju också som Petra Agapi måste jag framhålla. Ja. Titta på hennes program, både hennes nyårskrönika och senaste programmet om det här med vacciner och annat. Ja. Helt jävla grym analys. Ja, på Swebtube finns den redan, precis. Ja, det är en fantastisk analys, va? Ja, otroligt fantastisk människa. Alltså. Jag kom från ingenstans i min värld och wow, bara segla upp som favorit direkt. Alltså. Ja, superbra. Och vakna för fan, det är synd att jag inte har den t-shirten på idag. Ja, men okej, Håkan. Ja, vi säger så. Vi rundar av där, tror jag. Sen så har jag ett annat pussel här också att böka med. Absolut. Så. All right. Ha det gott, det allihopa. Ciao allihopa. Hej. Ut i snösmockan. Jag ska ut och smocka bort 3,5 cm har kommit ytterligare i natt. Då, så. Ja, underbart. Ja, vi hörs. Hej. Ja, vi hörs. Hej då.